välkomna till dagens adventskalenderlucka. Idag kommer vi att pröva något lite annat. Jag kommer att spela ett juladventsångspotpurri. Det är 18 sånger. Och uppgiften blir för dig som tittar på dagens lucka att lokalisera, komma på varje sång, helst i rätt ordning. Skriva ner dem. Gör så att du kan ta och gå och hämta papper och penna nu. Bra, välkommen tillbaka. Jag spelar 18 sånger på en minut lite drygt och det går rätt fort, så var beredd. Självklart kan du lyssna flera gånger, men försök göra det på så få gånger som möjligt. Sen kan du mejla in till mig, Jannis Lundqvist. Ni hittar mig på Alingsås Svenska kyrkans hemsida på kontakter. Nu tror vi kör. Klara, färdiga, kör! Hoppas du uppfattade alla 18.